Ja, hej allihopa. Jag heter GP. Och det här är kaffe. Den är inte riktigt kul då. Och det här är min krypton. Resten ligger på solariet. Och när jag var där så filmade de till nya säsongen. Och hoppas jag kommer här. Hoppas jag filmar i alla fall. Men då kan jag bara bärkasse då. Kostar 1 krona då. Bara. Jag tänkte visa vad jag har tänkt också. Så, här. Och sen så köpte jag sånt här hästspel. Peter Häst och Ponny, min första ponny. Sen har jag spelat det. Sen så det så. Jag tycker det här är jättebra köp. Det kostar 49,95. Alltså 50 kronor för sånt här spel. Det är jättebra. Sen köpte jag ett par ridvagnar till mig själv. Den är lite för små, men ett par, alltså de var satt ihop båda två. Så ett par, de klippte jag sönder så här. Ja, klippte jag sönder dem. Där var det hål och allting. Bara för att jag ska kunna använda dem. Alltså använda dem som är typ små. Så de andra. Så att de är jättesmå för mig. Köpte till storlek. Två packar som 20 kronor kostar. Sen köpte jag ett ficklinneset. Det här linnet jag får det. Jag sätter här. Jag har bara ett enkelt linne. Jag köpte en storlek på stark. Jag köpte här. Så. Och det kostade 60 kronor. Jag kanske ska det kostar. Någon också. Ja. Sen köpte jag den här pensel makeup. Den här. Sånt här pensel makeup. Heter det. Alltså för 13 kronor kostar det här. Så här. Jag ska visa allting. Det är med en sån här borste i. Sån. Och som behövde jag verkligen. Sen har jag med en sån här borste i. Den här. Den här är jättelänk kan jag säga. Och en sån behövde jag också verkligen. Sen så är det med en sån här där i. Så. Och en ögonskuggsborste. En sån behövde jag också verkligen. Men den här borsten, den är lite svår att plocka på. Men jag där på. Så. En sån här borste. Den behövde jag också. Den är jättesvår. I alla fall min var det. Sen köpte jag den här. En sån hade jag redan, men alltså det var ändå med i packet så tänkte jag ta den så. En sånt här behövde jag verkligen, en sånt här pack. Så, väldigt billigt tycker jag. I alla fall. Så för 13 kronor. Så köpte jag sån här bodybuster. Mango papaya. Det luktar faktiskt jättegott. Alltså det är bulligt kan man säga. Det är till och med kommit en locket. Åh, det är gott. Så där sen är bodybuster. Mango papaya. Lukten. Jag har redan använt den en gång. I alla fall. Oj, den ser 30 kronor kostar den. Sen så köpte jag sån här en gummiband då. För att fläta knopp
kostar, putsar, allt möjligt. Eftersom att jag ska bli skötare. Så här ser den ut. Så man ska bli skötare på en häst. Så där, det är svarta är de också. Det ser inte så enkelt att se. Oj, det där så. De är inte så enkla att se på för jag är väldigt mörk. Men i alla fall. De kostade, alltså hon råkar slå in på 2 stycken. Så tillsammans blir det 20 kronor. Så hon råkar slå in på 2 stycken. Så jag vet inte riktigt den kostar inte. Egentligen kostar den 10 kronor. En sån här. Bra så. Sen köpte jag en hästsklädkam. En grön. Men den glömde jag hos min bästis. Så den kan tyvärr inte visa. Den kostar faktiskt bara 3 kronor. Och den är verkligen bra. Ja, så köpte jag sån här till min hamster. Gnagare frässtänger. Jag har en jätteliten detalj där. Den har en detalj. Den är inte jättelätt. Jag vet inte vad den är. Jo, det är en nötter. I alla fall var det. Och kostar 15 kronor. Sen köpte jag en sån här mineral. En sån här salt. En varmt. Och den här 9 kronor. Så allt gick på 220. 221 gick det på. Så jag hade ju 202 kronor. Men så var jag ju där med min bästis. Så då fick jag av hennes mamma fick jag låna lite pengar. Men det var ingen mer jag hade köpt henne. Nej, det var ingen mer jag hade köpt. Så det var ju surprise. Det var faktiskt jättebra, tycker jag. Jag hittade det mest på det. Men jag fick lägga bort 2 saker. Min parfym och en annan sak. En borste. Ja, mitt bästa köp idag. Det var faktiskt den här. Och den här. Och den här. Och faktiskt den här. Riktigt bra köp. Och min magkam också. Ja. Men jag har inte mycket att säga. Men jag kanske ska åka på måndag. Och så är det. Ja, men ni får det så bra. Så hejdå.